Hej och välkomna till den här tredje lektionen i Rhino. Och vi ska lära oss en ny grej. Varje lektion lär vi oss en ny grej och vi ska lära oss Pipe. Och då kan vi använda kurva via kontrollpunkter. Vi börjar i toppvyn. Skapar lite punkter. Och sen går vi över till right så att vi får höjd på den. Och sen avslutar med högerknappen. Vi går till perspektiv. Där har vi en komplicerad kurva och vi ska använda pipe på den här genom att skapa en tjocklek. Vi går till Sub D och pipe. Och då får vi där, Select Rail. Markerar vi den. Och då har vi ena... Vi kan zooma in här. Då sätter vi ena ändpunkten. Högerklicka. Zoomar ut. Och zoomar in här. Då har vi... Vi kan även sätta diameter med siffror. Men nu väljer vi... Och då har vi valt de olika cirklarna på ändpunkterna. Högerklickar vi ändrar till eh, Shaded. Då har vi skapat det. Eh, det blir ju en form av svep då. Fast det är det Pipe-kommandot. Då har vi ganska lätt gjort en komplicerad eh, kurva som jag har fått då en tjocklek. Till exempel om vi skulle ha en telefonsladd eller någon form av snöre i och då. Så kan vi ge ganska snabbt en tjocklek. Så då har ni lärt er ett nytt kommando, Pipe. Tack, hej.